också tror ganska mycket på, det är att man har en stark kultur. Att stark kultur kan bidra till att man får med sig människor i en förändring. Det handlar inte bara om att ha en stark kultur, utan även att ha rätt kultur. Man kan ju ha en väldigt stark kultur, men den kan i princip motarbeta förändringarna.